Ja, Kristoffer, du får ta oss igenom den här matchen nu. Det var en bra ishockeymatch, men fel resultat för Rögles del. Ja, nej, men precis. Det kändes som det var en bra match rakt igenom med högt tempo. Jag tycker vi har lägena för att vinna matchen, men den studsar inte riktigt vår väg. Vi har ett par stolpträffar och så vidare. Och hade vi fått in någon av dem så hade det kanske blivit en helt annan match. Framförallt i andra perioden tycker jag vi har ett momentum som är rätt så långt där vi skapar en rad kvalificerade målchanser. Men den vill inte in och i tredje så får de ett tidigt skitmål. Och det ger dem lite energi och tar lite energi från oss. Och sen blir det som det blir tyvärr. Just den perioden du pratar om där i andra perioden. Där kunde det ha blivit en helt annan matchbild, för där tryckte ni tillbaka dem rejält under ett antal minuter. Nej, men precis. Vi kände det också att vi fortsätter att sätta hög press på deras backar. Och det gav resultat många gånger när vi vann pucken högt upp i banan och sen så hade bättre driv på kassen än vi hade i första. Det skapar många farliga chanser och det är surt att vi inte fick in någon puck där, för då tror jag att det hade blivit en helt annan matchbild i sista. Det kändes som att ni var det förande laget rakt igenom. Kände ni det så också från spelarbänken och på isen framförallt? Ja, nej, men det kändes det. Vi hade ett bra go rakt igenom både i båset, omklädningsrummet och på isen. Och det kändes faktiskt som vi var snäppet hetare. Men pucken ville tyvärr inte in idag. Och, det är riktigt surt det är det. För det känns ändå som att vi spelar bra nog för att ta 3 poäng. Åtminstone kvittera och få med oss någon poäng. Nu förlorade du i Västerås. Vilket naturligtvis gör att den här serien är än tajtare och än mer levande eftersom det är fler lag med. Oskarshamn vann ju där. Ja, nej, det är helt öppet nu. Man får se det positiva i det. Det är riktigt surt. Det är aldrig roligt att förlora mot Malmö hemma. Men det är så tajt matchande nu så att man får deppa idag. Sen så är det en ny dag imorgon. Och det gäller att man kommer hem, sover bra, äter rätt så att man har energi till matchen imorgon. För vinner vi där så är vi med i racet helt klart igen. På andra sidan förlorar ni så är det nästan kört. Ja, det vill jag väl inte säga, men det är klart att det är en nyckelmatch imorgon, det är det. Och vi går helt klart för 3 poäng och vi tar med oss den känslan som vi ändå hade idag. För även om vi förlorar så tycker jag att vi har en bra känsla rakt igenom, men puckarna vill tyvärr inte in och det får vi ändra på imorgon, så ska det nu bli bra. Och apropå känslan, det verkade som att du och Ted hade bra känsla i ert samarbete ikväll. Ja, nej, det kändes faktiskt mycket bra. Vi hade många bra läger och den låg alla på målen ett par gånger och jag tycker även Lilje har bra fart och kompletterar jättebra. Så det är lite surt att vi inte får in någon puck. Men vi skapar ändå mycket och det får man se som positivt. Så förhoppningsvis kan vi få lite utdelning imorgon och på så sätt hjälpa till att vinna matchen. Nu är vi inne i säsongens absoluta slutskede. Och det märks. Och det känns. Hur upplever ni det som spelare? Nej, jag vet inte. Vi har tränat en hel sommar och spelat matcher en hel säsong här nu, så det är detta man spelar för, dessa tuffa och tajta matcherna, och det är detta som är det roliga, så hur trött man än är i kroppen, det är liksom, det glömmer man bort när man bara kör och gör hjärnet varenda kväll. Och det där med surt, det finns inget surare än att förlora mot Malmö på hemmaplan. Nej, det är oerhört bittert, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det är surt och ja, rent ut sagt surt bara.